konstigt, men hon sitter liksom ändå kvar. Hon ska bara ha de här pengarna. En åklagare leder en förundersökning i detta nu. Jag hade tyckt det var lite påfrestande kanske, om jag var hon och bara inte veta riktigt vad som kommer hända. Hon hade ju också kunnat lämna sin plats när det stormade där i våras. Då hade hon fått en inkomstgaranti i 5 år och dragit in typ 2,2 miljoner. Och det hade ändå varit ganska soft. Men om hon pallar och sitter hela mandatperioden ut, så hinner hon fylla 50. Och det betyder att hon kan få då pengar ända fram till sin 65-årsdag. She's got the eyes on the prize. Exakt. Vilket då, om hon lyckas, betyder att hon sammanlagt får ut nästan 10 miljoner av skattebetalarnas pengar. Så man fattar ändå hur de tänker. Jag kommer nog också göra det här. Ja, med ett försök. Det blir riksdagen för oss, va? Absolut. Jag längtar så in i helvete. Men jag tycker bara vi skickar vår liksom love and support till Emma. Hon blåser på som den feministiska förebild hon är. Hon är som en mygga som aldrig dör. Hon tar ingen skit. Det hade varit kul att höra vad hon har att säga om det hela nu, hur hon mår och så, men det går liksom inte. Aftonbladet har sökt henne via sms, mail och telefon i över en vecka. Men de har inte lyckats få tag på henne. Vet ni varför? Bytt nummer. Men hon är fortfarande på timeout. Telefon, exakt, den är fortfarande avstängd. Är Tankesmedjan i P3. I Göteborg i helgen och såg Ulf Lundell på Trädgården. Inte gjorde inget stort nummer av det på mina sociala kanaler, utan fick hålla lite download. Jag såg att du blev näthatad i en Ulf Lundell-grupp. Ja, så blev jag. Att du ville dela med dig av en anekdot. Alla svarade såhär, ja, men det där har vi hört 1000 gånger. Just det. Skrattade gott. Det var pinsamt. Att han skickar bort folk som står längst fram. Ja, i Palmegruppen. Troligt. Ja. Ja, väldigt mysigt att hänga med familjen, kände jag i alla fall. Väldigt, vilken familj? Min lilla familj. Min bror och min mor. Men det känns jag är inte det. Nej, men inte just bara vi tre, så intensivt ett dygn. Vi skrattar så himla mycket. Jag tror man verkligen otroligt härligt att ha. Är du säker på att du är bög, eller är du bara väldigt så här kär i din mamma? Kan det vara både? Men slog mig dock att jag kanske ändå men måste... Men ingen kvinna kan mäta sig, eller hur? Nej. Men jag tänker att jag måste nästan ha barn. Tänk att ha mig som son. Fixa en cab till morsan, kör ner henne till Göteborg. Och så står hon på gästlistan på sin ungdomsidol. Och sen är det som att hon kommer med i Truman Show för att sonen filmar varenda steg. Ja, men det får hon hacka i sig. Ja. Tycker hon det är kul? Det tycker hon verkligen. Jag älskar uppmärksamheten. Rulla nu ska jag dricka champagne. Efter 3,5 timmar långa giget fick jag till Vasaplatsen och satt mig på en krog och väntade på min goda vän Mike. Och i väntan på Mike så älskar Mike. Ja, han är allt. Vem är Mike? Fredriks Göteborgs kompis. Ja, vi satt och gaggade till klockan 05 på en pub. Det är det bästa med ett år. Man kan sitta på en pub till 05 och gagga om man har gått snack i sig. Man måste inte gå till 9:40. Tror du allt stängde 01 i Göteborg? Ja, men det var någon grej där att de skulle sluta öppet sent, så vet jag inte vad som hände. Ja, just det. Alltså, skitsamma. I väntan på Mike. I väntan på Mike så pratade jag med en annan kompis som vi kan kalla Johan. Och han berättade att han har jobbat på SIS. Ni vet, de som gjorde en obegriplig kampanj för ett tag sedan i tunnelbanan i Stockholm, bestående av typ en bild på en kille med kriminell look och kopp in "Det gäller livet, sök ett livsviktigt uppdrag". Minns ni den? Just det. Obegripligt. Det är inte SIS med C. Nej, exakt. Den SIS, Statens institutionsstyrelse, bedriver enligt deras egen hemsida individuellt anpassad tvångsvård och verkställer sluten ungdomsvård. De får inte kalla det för fängelse, men det är en plats med murar och staket där man förvarar personer som inte får gå därifrån. Jag fick inte höra hur det var på just hans anstalt eller hans hem, så jag kan inte tala för hela myndigheten, men det här tyckte jag ändå var ganska starkt. När de checkar in då, tänker ni att de kanske byter om till sådana Orange is the New Black-kläder? Nej, då får de alltså en goodie bag med träningskläder från Intersport. Nice. Prasselbyxor och blå. Frukost, fick jag höra då, består av manna eller havregrynsgröt, mackor, frökusar eller annat grovt bröd. Men fick de själva välja så blev det roast and toast. Inte i vanlig rost då, utan i smörgåsgrill till frukost. Om de diskade smörgåsgrillen själva? Nej, det kan jag annat inte. Dryck, O'boy juice, äpple och apelsin, tråg med färdigskivad goda ost, Perssons tunna rökta kalkon, gurka, paprika i alla trafikljusets färger, yogi oriel bestående av vanilj, naturell och fruktyoghurt. Allt från powergranola till frostigt och stark på müslifronten. Hårdkokt och stekt ägg, jajamän, bacon, nej det vill man förstås inte ha, det kan ni dra era egna slutsatser. Kaffe, alla sorters te, Nutella i en liters hinkar, engångsmarmelad, pankisar, bara på helgen. Lunch 12.00, då kunde vi bjuda på moussaka, eller soppa och pankisar, eller ång.